tuben! Nu är jag, Petra Mede, kvällens huvudattraktion äntligen här. Och jag vill naturligtvis börja med att rikta ett stort tack till Nor och Campus. Thank you for this amazing evening and such a great show. Nej, haha, jag vet att detta inte är Eurovision, så låt oss skippa fjäsket. Oj, nej, Nor, är du här? Ja, det är jag. Alltså, vad fan, det här är liksom min scen, mina damer och eventuellt herrar. Alltså, vad fan gör du ens här? Det är inte meningen att du ska vara här nu. Det här är min föreställning. Du har liksom patent på att leda guldbaggen, inte guldtuben. Alltså, this is my time to shine. Och du ska alltid komma och stjäla rampljuset från mig. Jag blir så jävla förbannad! Oh! Men alltså, oh my god, vad gör ni båda ens här? Alltså, har ni tänkt på att det faktiskt är jag, Clara Henry, som är den enda utav oss tre som är en youtuber? Ni andra två, ni har inte ens här att göra. Så bam, funny cause it's true! Så ni två, get off the stage och play till nästa år. Låt mig leda den här galan. Hej guldtuben! Nu är kvällens kärna äntligen här. Mitt namn är Louise Nordahl och jag är här för att dela ut kategorin Årets humor. Och det är naturligtvis ett pris som ligger mig väldigt, väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Så det är en stor ära att få presentera de nominerade som är... Lucky Dooms. Random Making Movies. Kale. Hampus Hedström. I just want to be cool. De som fått flest röster är... I just want to be cool. Random Making Movies. Ni är alla fantastiskt roliga. Men det finns naturligtvis bara en vinnare. Och vinnaren i kategorin Årets humor är... I just want to be cool! Shit. Yes. Wow. Gud vad härligt. Vad häftigt. Tack så jättemycket allesammans som har röstat på oss. Vi vill säga att det finns jättemycket negativitet ute på nätet och vi tycker det bara är kul att vi får folk att garva. Mm. Det är det vi gör bäst och det är vi till för. Ja. Tack till alla som tittar på oss. Också ett jättestort tack till Ara här som kanske inte alla känner till. Men han hjälper oss otroligt mycket i det vi gör. Och utan dig skulle vi kanske aldrig stå här idag. Precis, tack så mycket. Och alla fansen vill såklart tacka. Tack så mycket alla våra fans. Tack, tack. Tack så mycket. Tack.